Vår ena kunskapsrond, klart man hänger med, är det dags för. Imorgon så är det Alla hjärtans dag. Men de som inte har någon att mysa med får som bekant klara sig på egen hand. Därför ska vi se vad blott kan om hemelektronik. Vilka har reklamsloganen Let's make things better? Är inte det nynazisterna? Philips. Halvt rätt nästan. De är från Holland. Ja, eller hur? De är från Holland. Precis. Vad får man i dagarna för 6 000 kronor på Siba? Fabian Bengtsson. Har du gått ner på it? Ja. En 42-tums widescreen TV. Det är ju en låda, så det är nästan halvt rätt också. Vad är Xbox? Det är en liten låda där man förvarar sin förra fru. En tv-spelskonsol. Vad var Fabian Bengtssons första ord när man hittade honom på bänken? Vad fan hände på min svensexa? Det är jag som är Fabian Bengtsson då. Om jag säger Daewoo, vad säger du då? Det finns ingen här med det namnet. Eller? Nej, jag tror inte det. Populär DVD-spelare. Vilka gör reklam med Vi är vad vi heter? Det är Pucko. Det är Expert. Varför tycker många om att ha Jens of Sweden i örat? Ja, han kan ju hålla på hur länge som helst. Ja, det kanske han kan, men det är en MP3-spelare, så du får inte helt rätt. Aha. Vad har 380 watt sugeffekt, 7 meter sladd och teleskoprör? Ja, Jens of Sweden. Bosch dammsugare. Ett rätt, tack så mycket. Och när man var liten så var det ju rätt kul att leka doktor, men riktigt barnslig är man när man leker doktor som vuxen. Därför ska jag säga röttkan om Göran Persson. Varför blev många upprörda när Göran Persson gjorde sin höftledsoperation? Ja, för att många ansåg att det var huvudet det var fel på. Inga sussar i publiken här. För att han trängde sig för i vårdkön. Efter terrorattacken i Madrid skickade de flesta länder sina stats- och regeringschefer. Vad skickade Göran Persson? En Aladdin-ask. Tröja på er. Biträdande finansminister Gunnar Lund. Vad sa Göran Perssons förra fru att hon aldrig hade varit de senaste 5 åren under deras äktenskap? Mätt. Och kär. Vad heter Göran Perssons bok Den som är satt? Det är faktiskt jag. I skuld är icke fri. Göran Persson har fått smeknamnet HSB. Vad betyder det? Hans Sajestät Boningen. Boningen. Det gick för fort. Jo, det var. Han som bestämmer. Vad var Perssons titel i det militära? Han var vapenfett, va? Malaj. Usch, vad taskar ni är. Fortsätt Persson-citatet. Sverige är ett viktigt land för oss som bor här och... Och nu äter vi lite semlor. För våra medmänniskor i världen. Ja. Fortsätt Perssons engelska citat om EU. Much more work, however, is... It anybody who has been några semlor. What is needed? Ja. Många påstår att Göran Perssons doktors hatt i själva verket är en... Papperskorg. En myta! Halvt rätt, tack så mycket! Innan vi slutar ska jag bara berätta att jag kommer till vår kännedom
att Lena Philipsson är singel. Och imorgon så är det ju Alla hjärtans dag. Och det är lite tråkigt, så vi har tagit på oss rollen som matchmaker och hittat en perfekt kille som skulle passa Lena. Titta här. Lycka till, Lena!